fjärrstyrning från din duo kan du styra nästan vad som helst. Från nästan var som helst i världen. Du kan öppna portar, bommar och grindar. Du kan styra maskiner och processer. Du kan styra värme, fläktar och ventilation. Eller styr belysning. Med fjärrstyrning från din duo kan du styra på många olika sätt. Via sms, via appar, genom samtal eller från din webbläsare. Och som en bonus så får du också larm om någonting går snett. Du kan få ett driftslarm i realtid om maskinen plötsligt stannar. Du kan få nivålarm direkt till din dator eller mobiltelefon. Och om strömmen går så får du veta det precis när det händer. Fjärrstyrning från din duo kan du styra från din dator, från din platta eller från din smartphone. För bara 995 kronor kan du komma igång med fjärrstyrning från mobilen. Så vad väntar du på? Hör av dig till oss på 08 659 4300 eller titta på vår hemsida www.induo.com.